Under den tid det tar för er att se den här filmen finns det risk att ni utsätts för över 100 försök till dataintrång i er IT-miljö. Eller en massiv belastningsattack som i värsta fall blockerar all extern datakommunikation i er organisation. Därför ställer digitalisering och Internet of Things med nya tillämpningar stora krav på säker hantering av data i datacentret och IT-infrastrukturen. Allt handlar här om att bygga en säker arkitektur och design. Komplexiteten i säkerhetslösningar och IT-infrastrukturen får inte underskattas. För att möjliggöra rätt prioriteringar här är det extra viktigt att kvantifiera olika säkerhetsrisker i pengar. Vår designprocess garanterar att slutresultatet blir en välfungerande lösning med den befintliga miljön. Och vår programvara CNS säkerställer långsiktigt en hög tillgänglighet. Att långsiktigt vara compliant i den dagliga driften av IT-infrastrukturen, det innebär att man har kontroll på regler, policies och ned på komponentnivå har kontroll på software-releaser, produktlivscyklar och säkerhetsrisker. Våran programvara CNS löser detta. Vi har inte svaret på alla frågorna, men tillsammans med dig och din organisation kan vi gemensamt utforma en strategi och en säker arkitektur med ekonomin i balans. Vi ses!